Swedish Gaming här och varmt välkommen till en ny video. Jag gör om denna videon på svenska nu. Det var många som ville det, så vi gör det. Min önskelista av karriärläge på FIFA 16 blir lite enklare för mig att förklara också nu när jag kör svenska, så vi drar rakt in i det. Och jag glömde säga det också att idag, jag laddade upp den på tisdag då, så förmodligen är jag i Göteborg idag. Kolla på lite Gotia Cup. Så om ni ser mig, bara gå fram och hälsa om ni vill. Det är lugnt, jag tycker det är bara kul när folk kommer fram. Inte om jag är med någon annan, men eller inte om jag är med en snygg brud liksom, men vad fan. Men om ni kommer fram liksom, ja, jag snackar bullshit. Ja, vi fortsätter nu. Ja, det kommer ju stå på engelska, men jag förklarar ju allt. Och manager editing, det är då hur man ska göra. Jag vill att i början så ska man kunna göra managerns utseende och kropp och allting, liksom hur den ser ut helt enkelt. Och detta, som i My Player typ, där gör man ju sin spelare så. Man ska ju kunna göra sin tränare på samma sätt. Och den här tränaren kommer då användas i presskonferenserna som i NBA 2015. Och det ser ni en bild på, tror jag, nu ungefär. Och så ska man kunna se då. Och så har man gjort sin profil då, som sitter där och svarar på frågor. Så får man frågeställningar att ta del av och svara på. Så mer detaljer också i svaren och lite roligare svar och så. För just nu är presskonferenserna väldigt tråkiga. Sen så har vi då business inquiries. Det är typ business helt enkelt, affärer och sånt här. Och då är det sponsorship. Jag vill att man ska kunna välja sponsorer. Ni kanske inte vet det, men det kunde man faktiskt förut. Välja om du vill ha en sponsor, så får lite mer lönebudget om, eller en annan får lite mer övergångsbudget. Du får lite så här pengar. Och sen ska du kunna utveckla din arena. Det har varit väldigt nice. Och sen eller alltså man frågar då helt enkelt styrelsen om de tycker det är okej att man använder de pengarna man har till det. Och sen ska man kunna göra tröjorna själv inför varje säsong. Lite små detaljer på tröjan, och om man fixar en ny sponsor så sätter man dit deras märke där och så vidare. För just nu så blir det att du kör med samma tröja i flera år, och det är orealistiskt. Sen har vi lite planering i själva karriären och hur man ska kunna då träna sitt lag. Jag tycker man ska kunna, du vet, i kalendern så ser man ju matcherna. Där ska träningarna finnas också. Sen så ska man till varje vecka kunna bestämma om du vill ha styrketräning bara den här veckan, eller vi ska träna på vår lagsammanhållning den här veckan, eller kanske defensivt positionsspel. Vi möter ju IFK liksom, en tuff utmanare och så vidare. Eller vi möter Åtvidaberg, inget illa menat, men och då så sätter man offensivt, träna offensiva spelet en vecka. Lite såna grejer. Och även man ska kunna byta position på spelare. Till exempel Kinnander, jag vill ha han som mittback, då flyttar jag han. Då tränar jag han på det i kanske 3 veckor. Och sen kan han spela där, ungefär så. Det hade varit väldigt nice om man kunde göra det. Inte att han kan gå från vänsterback till höger ytter, det är orealistiskt. Men sådana små saker. Och sen träningsmatcher, jag vill att man ska kunna välja själv. Jag kanske inte vill möta Barcelonas B-lag. Jag vill hellre möta ett lag i samma liga liksom. Får se hur det känns. Lite sådana saker. Det känns väldigt dumt att de bestämmer vilka matcher. Och sen ska man bestämma också hemma eller borta. Och hur många matcher även, tycker jag. Och sen individuella. Individuellt snack med dina spelare. Och styrelse och ägaren liksom. Kan jag få lite pengar? Vi behöver de här extra 10 000 kronorna för att verkställa den här övergången. Eller till exempel Radetinac, du har väldigt bra på senaste tiden. Fortsätt så här så kommer du verkligen få spela ännu mer liksom. Eller typ så liksom, något sånt. Det tycker jag har blivit väldigt nice och mer realistiskt.
Sen har vi då hur man ska utveckla spelare och så vidare. Och den här har jag med mest för att till my player. Det har varit nice om man kunde börja ett U21-lag. Till exempel, du börjar overall 65 eller 60 kanske, och så börjar du Malmös U21-lag eller något annat lag i Allsvenskan, eller U21-laget i Arsenal och så vidare. Och sen så ska du också kunna bli uttagen till U21-anslaget om du spelar i Sveriges landslag. Och så är du overall 69 eller 70, då kan det vara bra att ta in en U21-laget, U21-landslaget, så du får spela lite matcher där och kanske ett VM eller ett EM. Så lite sådana små grejer här var bra som gör det mer bättre och realistiskt. Och här på skärmen så står det ju presskonferenser igen, så vi skippar det för det har vi redan tagit. Men jag vill ha mer, jag vill ha en tidning som vi har nu. Men jag ska visa på en bild nu. Så här ska det se ut. En liten rapport på hur matchen var. Eller inte hur den var, utan vilka spelare som gjorde mål, slutresultatet, gult kort, rött kort och hur många människor som såg matchen. Det är jätteintressant. Om det var några få stycken eftersom att det var dåligt för laget. Ja, ni fattar tror jag. Det hade väldigt awesome om det hade hänt. Och då går vi till sista då, och det är ja, men det var ju för fan sista. Du kollade jag fel här, men det är sista. Och vad ska jag nu säga? Jo, att online karriärläge hade jag också velat ha. Det glömde jag att ta med här. Det hade varit väldigt, väldigt nice om man kunde köra online med andra spelare. Till exempel FIFA-communityn här som ja, jag tillhör väl, hoppas jag i alla fall. Det gör jag väl. Ja, i alla fall. Så jag och så kör Vex med att köra karriärläge just nu. Och kanske vem kör mer karriärläge? Pineapple Gugge kör nu. Och ja, så kanske någon mer som kan följa med. Kanske Boys FIFA, jag vet inte. Några kanske fler såna som vill spela karriärläge online vill hänga med. Så gör vi en serie där. Det har varit awesome. Jag är City och säger till Vex bara, ey yo, jag vill ha vilket dag är du? Ja, Chelsea. Jag vill ha Ivanovic. Hur mycket får jag för liksom? Sånt snack. Fan vad nice det hade varit. Men ja, vi får hoppas att FIFA gör något av det jag snackat om i alla fall. Skriv i kommentarerna vad ni vill ha för nya saker. Och om ni håller med mig. Så 100 likes hade varit väldigt nice om vi kunde nå i den här videon. Tack så mycket för att ni kollade och orkar lyssna på min röst. Jag tappar rösten snart. Boja, ha det bra, hejdå!